Henok Goitom, AIK ser till att vinna borta mot Elfsborg med 2-1. Du är en av målskyttarna. Hur skönt var det här? För min egen del är jätteskönt. Det var länge sedan man gjorde mål. Tror jag senaste gjorde mål var i AIK faktiskt. Det är skönt. Och sen på det, bra laginsats defensivt och offensivt. Vinner matchen och sen får Jesper göra mål som jag tycker är väldigt kliniskt avslut. Nästan bättre mitt alltså. Vad tyckte du var nycklarna till att AIK tog alla tre poäng här? Det är ju sällan vi gör det i de här matcherna bortom mot Elfsborg. Jag skulle säga vara bekväma i perioder där vi får jobba hårt. Vet om att även fast man inte har så mycket boll så måste man rent psykiskt bara tänka att de har inte skapat så mycket lägen. Och självklart det är mer roligare att ha bollen än att jobba hårt. Men vi vet om att jobbar vi hårt några perioder så kommer vi till slut få bollen och då kan vi vila med bollen också. Så att, det är bra, vi pratar ihop oss spelare att vi går inte in i fällan att de har mycket boll att helt plötsligt ha dem ett tryck. Utan vi är bekväma i det vi gör och jag tror att det också gör att vi kan hålla fokuset 90 minuter. Börjar du och Suleiman prata samma språk här efter några veckor? Samma språk och så. Alltså, jag tror att den här matchen är väl inte kanske den bästa matchen så för att vi får jobba så hårt. När vi jobbar så hårt så blir det så att jag och Suleiman blir lite fler meter än vad det normalt så brukar vara mellan oss. Jag vet vad han vill göra i de lägen han får bollen och det är det viktigaste. Sakta så tror jag också att han kommer också se vad jag vill göra i lägen där jag får bollen. Men jag tycker att samarbetet går från klarhet till klarhet. Om en vecka, då väntar ytterligare en spännande match. Så är det derby mot Hammarby på Friends Arena med väldigt, väldigt mycket folk som väntas. Hur taggad är man för den uppgiften? Ja, där behöver vi inte snacka så mycket. Jag menar, det är derby, alla vet om vad det handlar om. Men jag tror också att vi ska ta matchen som att det vore en vanlig allsvensk match. Jag tror att vi höjer upp för mycket förväntningarna vilket gör att vi kanske går ifrån vårt spel som vi hade idag. Och jag tror att vi ska fokusera att det är en vanlig match men vi vet om att det kommer vara mycket folk, vi vet vad det betyder för våra supportrar. Men som sagt, jag tror inte man ska vara för hypad för tidigt. Jag tycker att den hypen ska få komma kanske dagen innan match bara.